Hej allihopa! Hallå! Idag ska vi gå till en mataffär. En mataffär. Vi ska titta på jultema. Jultema i mataffären. Häng med! En röd blomma. En julstjärna. En julstjärna. Det är många blommor. Det är röda blommor och vita blommor. Röda och vita blommor. Massor med clementiner. Clementiner. Massor med pepparkakor. Pepparkakor. Och det är olika pepparkaksfigurer. Man kan bygga själv figurer. Och det är också pepparkakshus. Pepparkakor. Pepparkakor. Pepparkakor kostar 24,90. Ett hjärta. Ett hjärta. Ett hjärta. Titta vad fint. Ett fint hjärta. God jul! Ost. Ost. Mjukost. Massor med mjukost med olika smaker. Det finns många olika smaker. Jag tycker om att äta pepparkakor med ädelost. Ädelost. Bullar med saffran. Saffransbullar. Lussekatter. Lussekatter. Pepparkakskulor. Pepparkakskulor. Pepparkakshus. Det kan man bygga själv hemma. Pepparkakshus. Man kan dekorera. Dekorera. Det finns också julägg. Titta. Julägg. Julknäcke. Julvört. Det är julbröd. Och titta, panta på. Man kan panta förpackningen. Saffranskaka. Med äkta saffran står det. Saffranskaka. 33,90 kronor. Kokt julskinka. Julskinka. Sill. Det är mycket sill man köper till jul. Sill i olika marinader. Senapssill. Skärgårdssill.
Det finns många burkar med sill. Olika smaker, kräftmarinerad, senapssill, många olika. Tomtekvarg, julkvarg, tomtekvarg. Fil också, fil, pepparkaka, pepparkaksfil. Fil med smak av pepparkakor, pepparkaksfil. Och så är det jättemycket glögg. Glögg. Också olika smaker med glögg. Det här är alkoholfritt. Glögg utan socker. Med choklad och chili, hjortron. Det är olika smaker. Glöggmix. Glöggmix. Här är det tranbär och mandel. Man kan också ha russin. Julmust, såklart. Julmust. I Sverige dricker man jättemycket julmust. Julstjärnor, julchips finns det också. Julstjärnor. Julservetter. Servetter. Julservetter. Elljusstake. Elljusstake. I fönstret brukar det stå. Och massor med godis. Massor med choklad. Presentpapper. Julkort. Julkort. God jul. Och mera choklad. Choklad, choklad, choklad. Chokladtomtar kan man också köpa. Titta så många olika. Chokladtomte. Juleskum. Juleskum. Det är också godis till jul. Titta så mycket. Jättemycket juleskum. Mina barn älskar det. Tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon. Vi ses snart. Hej då!